välkomna tillbaka till min julkalender. Vi är nu på lucka nummer 3 och vi närmar oss julen sakta men säkert. Har ni hunnit julpynta hemma än? Det har inte jag. Jag har hunnit käka pepparkakor, men det är typ det. Men det är bättre än inget, för jag känner hur den här julstämningen börjar krypa upp långsamt men säkert. Dagens lucka presenteras av... For real! Nu sitter jag bara och väntar på att Glenn Coco ska komma in med dagens lucka. Jag hörde att han satt fast i trafiken. Julruschen har vi börjat nu. Alla kör fram och tillbaka till stan och utanför stan för att köpa alla julklappar. Jag antar att Coco gör också det. Äntligen, nu är han här hör jag. Kom in, kom in! Äntligen är du här! Gud vad det tog lång tid för dig att komma hit idag. Vad hände? Satt du fast i trafiken? Det blir ju så. Men du hann hämta dagens lucka till mig. Ja, bra jobbat Coco. Tack så jättemycket för att du kom. Nu ska jag ta över det här och visa vad dagens lucka innehåller. Så ja, tack. Gud, Coco ska alltid ta över showen. Men han är bra att ha, han är bra att ha. Eller är det en hon? Who knows? Dagens lucka då guys. Vad kan detta vara? Det är ju något hårt har vi ju. Så det är inget mjukt. Men vi får se helt enkelt. Det kanske är en sko. Det känns ju så julafton varje dag, det här är så kul. Ja men gud, självklart. Foreo, Foreo är ju alltså en sida som säljer sjukt häftiga prylar för ansiktet. Nu ska jag försöka förklara vad det här är. Det här är alltså en rengöringsmojäng till ansiktet som får ditt ansikte superrent. För det är ju så himla viktigt att tvätta ansiktet noga både morgon och kväll. Gör ni det? Jag gör det, jag hoppas att ni också gör det. Ska försöka öppna och visa hur den ser ut. Tack Glenn Coco. Jag ser sen. Kan du ta emot den Glenn Coco? Tack för hjälpen. Alltså det här med att öppna paket. Så, nu. Graciös som alltid har jag fått upp dagens lucka. Och det är alltså denna ansiktstvättningsborste, rengörare, vad det nu än heter, från Foreo. Och det är så här, den här är en vibrerande mojäng. Jag vet fortfarande inte vilka ord jag ska använda. Som du kommer använda i samband med din favorit ansiktsrengöring helt enkelt. Och det den här gör, det är alltså att den vibrerar bort smutsen mer eller mindre. Alltså den liksom, den stimulerar huden, den masserar huden, den tar bort smuts, den tar bort döda hudceller. Det som är så smidigt med den här är också att man behöver ändå sladda den en gång och sen räcker den i typ sig i all evighet. Nu kommer jag inte exakt hur många timmar det var, men den håller väldigt väldigt länge. Jag har faktiskt en sån här hemma själv som jag har försökt börja använda nu lite mer ofta, för det gäller ju bara att få in den i din dagliga rutin. Men det är ju bara skönt, det är nästan som en liten avslappnande stund, för man kan ha den i badkaret också, den är ju vattentät som är så himla smart. Så då ligger man i badkaret och ligger man liksom masserar ansiktet i 5 minuter, men inte ens det. Men jag tycker det är så himla skönt, för att jag menar hur ofta får man ansiktsmassage liksom? Då ber jag Glenn Coco sen komma och massera mitt ansikte efter det här. Men det är super super skönt och jag tycker verkligen att den här är så bra. Om det råkar vara så att ni inte vinner dagens lucka och vinner den här, så kan ni hitta dem här på 11.se, lyko.se, så tror jag även att det var på NK ni kunde hitta de här. För de som sagt, de här är superbra och jag menar det här är inte bara nu till julen, utan man ska ju ha ett rent ansikte året runt såklart. Vill ni läsa mer om vad just den här produkten gör och få lite så exakta statistik på hur mycket renare din hud blir, så har de en sida som heter foreo.com. Och även där hittar ni flera prylar som de har som är just till för att få ansiktet super super rent. Så kika in där ifall ni är intresserade av sånt här, och det borde ni vara. Rent ansikte är viktigt. Så, för att vinna den här superbraiga produkten så är dagens fråga: vilken produkt släppte Foreo 2014 som rengör någonting annat än huden? Även där så måste ni gå in på hemsidan och kika, för ni kommer hitta svaret om ni kollar lite lätt. Det är inte svårt att hitta, jag lovar. Det verkar som att Glenn Coco är tillbaka. Välkommen in! Vad är det du döljer? Har du fått en finne eller något? Vad har du där bakom? Men fy, Glenn Coco! Du kan inte stoppa upp den i näsan. Jo, nej, okej. Massa snor. Glenn Coco då. Jag är på busemör idag. Ja, det var lika bra att Glenn Coco fick gå ur bild nu, så sköt jag det själv. Det känns som att han har ätit alldeles för mycket godis. Nu på den här lilla lappen står det så här: hur firar du jul? Och hur firar jag jul? Jag har firat dem väldigt olika varje år. För ni vet ju, den moderna familjen idag ser ju inte direkt ut så att man har alla samlade på ett och samma ställe. Utan jag åker ju runt och firar jul lite överallt. Jag har ju först och främst min pappa och min lillebror
som jag brukar fira på julafton. Sen juldagen åker jag till min mamma och där har jag polska släkten. Och det är så, ungefär så det brukar se ut. Så alltså på julafton så är vi hemma hos mig, oftast har det varit så. Så sitter vi runt min lilla vita plastgran som är glittrig och delar lite presenter. Och juldagen så har vi jul nummer 2 och då brukar det bli lite mer jul, polsk julmat. Typ som fisk, pirogi, det är alltså små piroger i en soppa man brukar få. Man delar, nu vet jag inte det korrekta ordet, men man brukar dela så här bröd och så välsignar man varandra. Jättefin tradition. Och det gör vi varje år och det ska vi göra i år igen förhoppningsvis. Så tusen tack för att ni kollar på denna video och hur ni är med och tävlar, det kommer stå här under. Så glöm inte att kika där och glöm inte att skriva ert svar bland kommentarerna så att jag kan dra en vinnare. Och återigen, jag drar vinnaren, det är här ni är med och tävlar. Lycka till allihopa, vi hörs imorgon!